Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Vad är nu det här då? Ja, ni som känner mig, ni vet att jag har sagt att jag ska aldrig någonsin köpa en iPhone. Och jag har sagt att jag är äppelallergiker och det ena med det andra. Och nu sitter jag här och gör unboxing på en iPhone. Och hur går det ihop? Jag ska inte säga att jag ändrar mig. Jag vill ju inte använda en iPhone och ringa mig. Alltså, jag gillar Android-telefoner. Ja, hoppas ni inte tar illa upp ni som har iPhone nu, men... Ja, jag har väl fastnat för Android och jag tycker iPhone, det är som att köpa Levi's jeans. Jag gillar inte märkesgrejer. Jag gillar sånt som är billigt. Och det vet ju ni som har tittat på min kanal. Och därför förstår ni ju att det här var ju en riktigt billig iPhone. Dessutom en begagnad. Det är då alltså en Apple iPhone 6S 128 GB. Space Gray. Refurbished. Säger man så? Ja. 899 kronor. Fri frakt. Det var riktigt bra pris. Jag såg andra sidor som tog långt över tusenlappen för exakt lika telefon. Så, ja. Och vad beställde jag den här nu då? Jo, jag beställde den på CD-ON. Och den levererades av Phone Hero. Men ändå så står det Sandgren Electronics AB. Linnégatan 47. Längst upp. Men sen står det faktiskt Phone Hero. Kommer ifrån Göteborg. Ja. Det var en fruktansvärt seg tejp de har använt. Och det var... Ja, det verkar vara tejpat. Ja, vi gör så här. Den går inte att få upp annars. Det var något fruktansvärt, alltså. Vilken tejp! Ja, jag har inte klagat på deras tejp i alla fall. Men jag får ju dra fram hela kartongen här. Ska vi se då. Oj! Ja, nu då ska vi se här. Det är nästan, jag tror att jag beställt ifrån Inet. Det var ingen godisstång, men det var faktiskt inte en tablettask. Ja, det var ju lite kul. Jag gillar ju bara choklad, ja. Ja. Här var det bara en massa papper. Och sen har vi en följesedel. Klass B var det, så det kunde vara lite skönhetsfel och sådär. Och... Här kommer din nya mobil. Vi hoppas du ska vara nöjd med den och att du hör av dig om det är något som är fel. Glöm inte att vi har 12 månaders garanti och 14 dagars öppet köp. Jag har fortfarande inte sagt vad jag ska med den här till. Ja, vi fortsätter unboxen igen så ska vi komma till det. Fick faktiskt med en kabel. Definitivt inte iPhone original, men den ser väldigt ny ut faktiskt. Ser ju... Ja. Ser ut att vara riktigt bra kvalitet. Någon vanlig standardlängd. Ja. Som ni ser, definitivt inte original. Men det har jag ingenting emot. Så länge det funkar. Och sen har vi kartongen här. Definitivt inte originalkartong heller. Då ska vi se. Ja, den ser ju väldigt blank och fin ut. Det var väldigt, det är så här mjukt material. Det var ingen laddare alltså, det är bara USB. Ja, väldigt mjukt material som den låg i. Och... Den ser väldigt fin ut.
Jag vet inte om jag ser någon märke. Varför skulle det vara klass B och inte klass A? Ja, inte en aning. Kanske någon liten repa på displayen, men... Ja, osäker. Det ser ju riktigt, riktigt fin ut, Göran. Jag vet inte, varför köpte jag inte en sån här på en gång? Jag skulle väl ha gjort det egentligen. För det jag ska ha den här till nu, jag kommer inte sätta någon SIM-kort i den. Jag kommer att lägga den i bilen när jag ska ut och åka på långresa. Och använda GPS. För min bil, den har ju CarPlay. Men den har inte Android... Ja, det här, vad heter det nu då? Android Auto, det saknas ju. Det var ju därför jag köpte en sån här liten lodda. Loddan, den var inte så billig den heller. Och då skulle jag ju använda den och så, för den var bara att ansluta den här och så lurar den här att den är en iPhone och sen får man Android på fullskärm i bilen. Men den bootloopar ju bara. Jag köpte en till sån här USB-kabel för att få extra ström, för jag tänkte att det var det som var felet. Nej, den bara fortsatte att bootloopa. Koppla in den på TV:n via HDMI, då funkar den klockrent. Så jag vet inte, det är någon spärr i min bil antagligen som inte gillar den här loddan. Så nu får jag hoppas att den här lilla, gulliga, pluttiga iPhonen funkar. Den är ganska tunn och liten i alla fall. Den tar ju väldigt liten plats om man jämför med den här. Jag skulle väl köpt en sån här på en gång, men ja, Android-tokig som man är, så köpte jag ju en sån här, för jag ville kunna fortsätta köra Android, men ja, jag får testa och köra med den här och se hur det funkar. Ja, kan ju lägga lite musik på den här, i och med att jag tog 128 gigs-varianten. Det är, får man ju plats med lite musik om man vill det, eller någonting annat. Kanske blir jättenöjd med den här. Ja, jag hoppas jag inte riktigt. Jag vill fortsätta med min Android-telefon. Ja, som sagt, hoppas ni inte tuppa av nu. Och ni som känner mig att jag köpt en iPhone. Jag trodde inte det skulle hända. Jag skyller på bilen. Ja, för det här QD-link som man kunde använda till Android-telefonen, det var väl inte sådär jättebra. Så nu är jag lite ivrig att gå ut och plugga in den här i bilen och se om jag får upp GPSen, om det funkar och så. Ja, väldigt ivrig faktiskt är jag. Men, jag hade velat att den här hade funkat. Och jag vet inte, är det något fel på min bil? Det kanske är ett glapp i USB-upptaget så inte den här iPhonen heller funkar. Ja, jag får göra en uppdatering och en video där jag visar när jag använder det här i min bil och ja, när det funkar. Om jag får det att fungera. Annars står jag här och har köpt en iPhone helt i onödan också. Ja, det märks. Men kul att ni tittar ännu en gång och har nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna åter. Hej då!